Då ska vi prata om optioner, standardiserade optioner, börsklirare, ett instrument som gäller i alla marknadslägen egentligen. En kunskap som är fantastiskt bra att ha som aktieägare eller den som har en portfölj bestående av aktier. Och det här är som vi ska se en kunskap som är väldigt bra att ha. Naturligtvis för den som vill skydda sina aktieinnehav eller kanske till och med vill tjäna på att marknaden går ner istället för upp eller till och med tjäna pengar på en stillastående marknad. Jag ska snabbt presentera mig själv, vem jag är. Mitt namn är Carl Björkegren. Jag har arbetat i finansmarknaden här i dryga 20 år och under hela min karriär haft en röd tråd genom just optionsmarknaden där jag sett de allra flesta situationer och de flesta lägen man kan hamna i när det gäller såväl aktiemarknaden, aktiehandel men också i kombination med optionshandeln. Min karriär har gått igenom från USA där jag började utbilda mig en gång i tiden och gått vidare till satt på OM som idag har gått vidare och blivit Nasdaq. Jag har varit en market maker trader på UBS Warburg. Suttit på Nordea Securities, haft en egen fondverksamhet och lite annat. Under hela den här tiden som sagt haft en röd tråd i optioner och terminshandel, den standardiserade. Även handlat väldigt mycket annat som warrants och standardiserade, eller vad ska jag säga, strukturerade produkter och annat. Idag är jag egen inom Inspiri Financial Consulting och är idag konsult åt Nasdaq OMX och utbildar idag market makers, traders, privatpersoner eller hjälper fonder med risk och så vidare. Vi börjar med att titta på en marknadsbild på börsen helt enkelt med lång historik tillbaka, de sista 20 åren som vi kan se. Vi ser att det har varit höga toppar och låga dalar. Börsen rör sig ganska vilt över tid som vi kan se här. Om vi tittar från vänster sida längst ner, 1990 är det där, fram till idag så ser vi att aktier fortfarande faktiskt över tid är ett bra instrument att investera i. Vi ser helt enkelt att aktier faktiskt ger över tid en avkastning. Men längs vägen så är det väldigt mycket upp och ner. Vi som investerare, vi är ganska irrationella i vår handel över tid. Vi ser att vi har skapat till exempel en ganska kraftig dipp under 2000 millennieskiftet där det var dotcom-krisen. Innan dess hade vi Asienkrisen. Vi hade 11 september 2001, terrorattackerna. Vi hade finanskrisen 2008 och så vidare. Det är väldigt mycket pengar som förloras under den här tiden och vi som äger aktier, vi är ju intresserade av att kunna åtgärda det här, att kunna liksom agera även när det blir turbulenta tider på börsen. Så vi ska titta lite grann på vad man kan göra för det här vi behöver nya alternativ eller möjligheter, vi som äger bara aktier eller options som man så vill. Om vi tittar på derivat och då ska vi tänka på derivat att en option i sig själv inte är värt någonting alls. Men om man kopplar in optionen till en underliggande vara, då tar den fart utefter hur den underliggande varan agerar. Den härmar den kan man säga, blir värd mer eller mindre utefter hur den agerar. Den deriverar till en underliggande vara. Därför heter det derivat. Och vi ser här, om vi trycker fram, att vi har en rad möjligheter helt enkelt. Där den översta är att möjligheten att klara av börsras. För vi kan ju faktiskt vara ganska säkra på att hur bra börsen än går under en viss tid så kommer turbulenta tider komma tillbaka igen. Så vi kommer ha lite vilja att klara av de här börsen som kommer. Vi kan också se att vi minskar risken i innehav, vi kan använda mindre pengar. Vad betyder det för någonting egentligen? Vi kan kortsiktigt spekulera. Det är massa olika saker. Vi kan planera aktieköp. Men som vi kommer se här i framöver i både den här delen och i nästa, hur man kan optimera avkastning genom så kallad överavkastning. Vi kan reparera sargade aktier eller aktier som har gått åt fel håll. Eller den sista punkten här på sliden som är avläsa marknadens risknivåer näst intill förutse rörelser. Man kan få en liten indikation på hur marknaden mår. Det ska vi titta på ett litet tag. Vi tar ett exempel, ett aktieinnehav. Det här är någonting som har hänt i verkliga livet och vi har en aktie, vilken som helst, där en investerare kommer in så här och köper den här aktien för att stoppa en portfölj långsiktigt och känna att det här är ett innehav jag vill ha över tid. Vad investeraren här inte vet är att till höger om det här inköpsdatumet så har det gått ganska bra. Det vet förstås investeraren inte om, men finner sig i ett läge när han investerat i aktien kring 300 kronor, plötsligt så är aktien i 500 kronor. Då kommer ett bekvämt problem. Den har gått väldigt bra under kort tid och det kanske börjar tvekas lite grann om vad man ska göra nu.
Då ställer jag mig frågan så här, vad skulle hända om börsen är öppen här nu? Aktien står i 500 kronor. Vad gör vi då? Det kanske, ska vi sälja hälften? Eller ska vi sälja allting? Ska vi gå ur marknaden? Ska vi ta hem en vinst? I och för sig är aldrig fel. Det här är svårt att besluta om. Som sagt, ett bekvämt problem. Då gör vi så här istället. Vad sägs om man skulle kunna få möjligheten att sälja på 520 kronor istället för på 500? Då säger investerarna, ja men det låter fantastiskt bra. Men 520, den har aldrig varit där. Den står i 500 kronor just nu. Hur kan du lova någonting sånt? Ja, det enda mitt krav är att det över närmsta tiden ska gå över 520 kronor. Trenden ska alltså fortsätta upp över 520 kronor. Jättebra, säger investeraren, men marknaden är öppen just nu och nu står ni 500. Det känns bra att sälja just på 500. Ja, men vi kan säga så här att du har fortfarande kvar möjligheten att sälja på 500. Även om det inte går över 520 som jag nyss krävde. Jaha, säger investeraren, så att jag istället för att sälja på 500 nu kan jag sälja på 520, ha den möjligheten, men ändå ha kvar möjligheten också att sälja på 500 om det inte går över. Det låter ju ganska bra. Är det här dyrt? Vad kostar det här? Nej, faktum är att du får pengar om du går med på de här villkoren. Rätt in på kontot, inte villkorade på något sätt, utan det är en premie helt enkelt som du kommer få in på kontot om du går med på det här. Frågan som ställs i det här läget är ofta för en oinvigde när det gäller optionshandel. Vad är haken egentligen? Hur är det möjligt? Och det finns bara ett svar på den frågan, och det är det här, det är brist på kunskap. Det vi har här egentligen är att vi har sålt rätten till någon annan att köpa våra aktier för ett pris som passar oss bäst inom en tidsram som är lämplig för just vår investeringshorisont. Och när man säljer någonting till någon annan, då får man faktiskt betalt. Låt oss titta lite närmare på vad det är för någonting vi pratar om. Det här är kontrakten vi pratar om. Det är alltså helt enkelt två stycken kontrakt, en köpoption och en säljoption. I sig är de inte svåra att förstå sig på. Köpoptionen, det ger rätten att köpa någonting någon gång in i framtiden till ett visst pris. Och säljoptionen tvärtom, någonting som man har rätt att sälja, en aktie till exempel, någon gång in i framtiden. Det vi gjorde i det här läget, det var att vi sålde den här första, översta här köpoptionen till någon annan. Rätten att köpa av oss, vilket var precis vad vi önskade i det här fallet. Priset för en option är en premie. Och jag kan säga med en gång att när premien, storleken på den kostar 1, 3 eller 5 kronor beroende på underliggande aktiepris och så vidare, så är storleken på den premien hur man kommer fram till den. Där gömmer sig väldigt mycket möjligheter, och de som vill veta mer om optioner, de ska lyssna på nästa del också, för att det här är någonting som är väldigt intressant. Och det kan skapa väldigt mycket mervärden till den egna handeln också. En annan viktig grej som vi ska ta i den här korta presentationen är att ett optionskontrakt i den här standardiserade optionsmarknaden är alltid lika med 100 kontrakt. Kan ändras om det blir udda saker som nya emissioner och sånt där, men annars är nästan till alltid 100 kontrakt som gäller. Det betyder att kostar en option 5 kronor. Då är det inte 5 kronor som står på skärmen som tas från kontot, utan det är 5 gånger 100, 500 kronor. Det här är mycket viktigt att komma ihåg. Vi går vidare och tittar på ett annat sätt på optioner. Här har vi fyra rutor. De två översta rutorna är precis det vi representerade nyss. En köpoption och en säljoption. På engelska call och put. Här har vi rätten att köpa som vi såg tidigare och rätten att sälja. Men under, de två understa rutorna här, visar också att det finns en säljare naturligtvis till de här kontrakten. Det som är lite intressant med den här rutan, det är att det är fyra stycken rutor, vilket motsvarar de fyra grundpositionerna i optionshandeln. Allting börjar här. Om man är intresserad av att lära sig optioner och få mycket större fördel i sitt aktiesparande, i sin portfölj, då är det här och de här fyra grundpositionerna man börjar med. Och de ska vi titta lite närmare på alldeles strax. Så en helt tom portfölj, så har man 1, 2, 3, 4 stycken positioner som var och en i sig kan ge stora medvärden. Som sagt så är det standardiserade kontrakt. Vi har klara rättigheter och skyldigheter. Köper man en option så har man rätten till saker och ting, men ingen skyldighet. Man kan aldrig förlora annat än den erlagda premien. Däremot säljer man ett optionskontrakt till någon annan, då har man en möjlig skyldighet om köparen så vill att lösa in sin option. Och då måste man leverera eller ta emot och köpa aktierna. Lösen. De här optionskontrakten lever bara under en viss tid. Och lösenförfarandet gör gällande att den tredje fredagen varje lösenmånad, då går de här optionskontrakten till förfall och ersätts med nya kontrakt. Bra att veta. Optionskontrakt dör alltså en vacker dag. Vi går vidare och tittar på de här fyra grundpositionerna, vilket är den absolut början till kunskapen i optionshandeln.
Till att börja med så har vi en köpt call, köpa en köpoption helt enkelt. Det är helt enkelt möjligt, vi kan få en hög avkastning i ren spekulation i en så kallad hävstångseffekt. Det betyder att optionskontraktets premie, priset för en option, kommer accelerera i värde gentemot den underliggande aktiens pris. Så om vi har rätten att köpa en aktie för 100 kronor och underliggande aktien står just i 100 kronor och över närmaste månaden springer iväg till 120 kronor, då kommer optionspriset sticka iväg mångdubbelt procentuellt, vilket gör att spekulationssyftet här är intressant. Dock ska man veta att man kan förlora hela den erlagda premien, men inte mer än så. Vi kan också undvika att missa inkomstkapitalet. Vi kan låta pengarna sitta på kontot istället för att köpa en option för en lite mindre peng. Vi kan försäkra oss om en kurs i framtiden, vilket vi sa. Men vi kan också försäkra oss om fortsatt exponering. Säljer vi alla aktier för att vi behöver pengarna till en annan investering, kan vi lägga ner en liten del av den intjänade avkastningen till att faktiskt köpa en köpoption i underliggande pappret och fortsatt vara exponerade för en liten del av pengarna. Sälja en köpoption, sälja en call nästa. Det var det vi gjorde alldeles nyss i vårt exempel med våra aktier. Vi säljer rätten till någon annan att köpa våra aktier. Är det som så att ingenting händer, aktien ligger helt stilla, då kommer köparen av optionen inte lösa sin option och vi kan göra om samma sak. Däremot behåller vi premien vi just fick och kan erhålla ny premie om vi gör om det igen. Vi kommer således tjäna pengar på att aktien ligger helt stilla. Det är alltså en stillastående marknad. Det tredje exemplet som vi har här är att köpa en säljoption. Helt enkelt tjäna pengar när börsen går ner. Köper vi rätten att sälja på 100, låt säga, och börsen går ner till 80 eller aktiekursen går ner till 80, så kommer vi helt enkelt tjäna på att börsen går ner. Vi kommer få en option som stiger i värde från 100 ner till 80. Vi har rätten att sälja på 100 när börsen och aktiekursen går ner. Det här är också någonting som vi kan köpa mot vår portfölj eller vårt innehav för att försäkra oss mot kommande eventuella ras som vi är rädda för. Det här är vårt alternativ naturligtvis i vår exempelaktie, där vi kunde köpt rätten att sälja på 500 kronor istället för att sälja rätten till någon annan att köpa av oss. Sist har vi också sälja en säljoption, sälja en putt. Det vill säga sälja rätten till någon annan att sälja aktier till oss. Det innebär helt enkelt att vi tar på oss skyldigheten att köpa om ägaren av den här säljoptionen så vill. Vilket är ett vanligt och bra exempel på hur man kan planera ett aktieköp. Vi säljer alltså rätten till någon annan i den aktie vi är intresserade av att sälja till oss på ett pris som vi bestämmer. På det sättet kan vi få in aktien i portföljen och bli exponerade på ett bra sätt. Vi kommer dessutom få en premie som sagt och ha en redan liten klar avkastning. Händer det här som så att aktien ligger helt stilla, då kommer den här optionen inte att gå till förfall eller den kommer inte att gå till lösen. Och vi kommer gå tillbaka till ruta 1 utan aktier. Då kan vi göra om det igen tills marknaden tillåter att optionsköparen löser in den och säljer till oss. Och då kommer vi helt enkelt ha vårt innehav med en liten premie som bonus helt enkelt då. Här är värt att tänka på att om man köper en aktie, helt enkelt om man säljer rätten till någon annan att sälja en aktie till oss, så tar vi en risk att aktien går jättemycket ner. Då har vi fortfarande skyldigheten att köpa på den nivå vi har bestämt från början. När det gäller risk så ska vi titta lite avslutningsvis på vad risk är för någonting och varför optioner faktiskt inte är så himla farligt som många kanske ibland vill göra gällande. Om vi ger oss de här möjligheterna att välja, möjlighet till oändlig vinst eller möjlighet till oändlig förlust, vad väljer man då? Inte så svårt alla lägen kanske, men i skolboksexemplet står det att om en köpoption köps så finns det en möjlighet till en oändlig vinst. Vad är en oändlig vinst? Vad är sannolikheten att en aktie som står i 100 kronor idag står i 500 kronor i övermorgon? Den är mycket, mycket liten. Vad är sannolikheten att en aktie som står i 100 kronor idag står i 107 kronor om 2 veckor? Mycket, mycket större. Det är alltså någonting som handlar om sannolikhetslära, vilket är hela grunden för egentligen allting när det gäller aktiehandel, men framförallt optionshandel. Kan vi ta tillvara lite på den här enkla sannolikhetsläran så vet vi att det finns möjliga saker, det finns mindre möjliga saker. Har vi lite tålamod och lär oss kunskaperna på ett bra sätt, då vet vi när vi har som bäst chans att öka vår avkastning. Det är när vi har bra och lång tillförsikt och inte har allt för bråttom. För nämligen är det så att om vi köper en köpoption så kan den faktiskt gå ner i värde till noll helt enkelt. Då förlorar vi allting. Men om vi har lite tillförsikt och har våra strategier klara för oss så vet vi när det är läge att känna att det är lagom eller när vi har vår målsättning klar, vår planering helt enkelt.
Vi brukar säga så här att man ger ju inte tändstickor till små barn. Det kan sluta med en katastrof. På det här sättet så kan man likadant tänka på optionshandel. Och aktiehandel för den delen också. Har vi lite sunt förnuft helt enkelt och goda kunskaper, då har vi kommit väldigt långt bit på vägen. Marknaden handlar väldigt mycket om psykologi. Och psykologi kan vi läsa av i aktiemarknaden. Det kommer vi prata lite mer om i nästa klipp. Psykologi styr väldigt mycket för allting vi ser på skärmarna. Det är helt enkelt vad alla tillsammans tror ska hända kommande investeringsperiod. Vi har något som heter perception. Det är hur vi uppfattar saker och ting. Och hur våra perspektiv över handeln är. Och kan vi få lite mer kontroll på det här, vilket man kan utveckla hur mycket som helst, då har vi en jättefin fördel gentemot ganska många andra. Lär oss hur psykologin funkar i marknaden, hur folk tänker och vad våra perspektiv är på hur saker och ting ska bli, så har vi väldigt mycket vunnit. Glöm inte att marknaden är inte bara en stel aktiemarknad, utan det finns en rörelse i marknaden, det finns en viss hastighet, och det kan vi utnyttja med hjälp av optionshandel. Och vi får inte glömma heller att optionshandel är en något mer aktiv handel än vanlig aktiehandel. Vi stoppar inte optionskontraktportföljen och väntar över tid. Utan med optionshandel så måste vi agera inom det tid som optionskontraktet gäller. Klarar vi av det, ha lite sunt förnuft och skaffar oss goda kunskaper. Samt titta lite på den här psykologiska effekten i marknaden. Har vi väldigt goda förutsättningar att lyckas på ett bra sätt. Ska avslutningsvis säga för er som vill lära er mer om optioner, så finns det ute på Nasdaq kurser, allt som oftast, som är i 3 steg. Jag är oftast den som utbildar i dessa kurser. Gå in och titta det för dig som är intresserad av att ta del av de här kurserna på nasdaqomxnordic.com/optionsutbildning, så finns det aktuella datum och när nästa tillfälle ges. Och så bara för mig att säga tack för den här lilla dragningen, den snabba dragningen av optioner. Det finns naturligtvis mycket, mycket mer att orda om. För dig som vill lära dig mer kan du gå in på Nasdaq igen och titta på den lilla broschyren 10 frågor och svar. Hittar på nasdaqomxnordic.com/optioner/10 frågor. Kan också med fördel gå in på optionsbloggen.se som uppdateras kontinuerligt med nya kunskaper och kommentarer om marknaden och det allra mesta du behöver veta med videoklipp och så vidare om just optioner. Tack för mig.